Varför är öppna data så viktigt för Göteborg? I Göteborg har vi många utmaningar. Vi har utmaningar som handlar om att staden ska växa. Och en av våra största utmaningar är luftkvalitet. En annan är buller. Och Öppna data handlar ju om att vi faktiskt har så mycket information som möjligt om luftkvalitet och buller. Och att alla kan ta del av det. Att man som medborgare i staden faktiskt kan titta på de här data och bedöma var jag vill bo eller hur luftkvaliteten är. Så det här är jätteviktigt för Göteborg. Varför vill Miljöförvaltningen engagera sig i detta? Ja, men det är precis de saker jag nämnde. Luftkvalitet, buller är de största utmaningarna som vi ser det från vår sida för att staden ska kunna växa och bli en bra stad att bo i. Och då måste vi vara engagerade det här och vi måste säkerställa att vi har så mycket data som möjligt, får in alla data som finns och att vi tittar på de här datorna ur olika perspektiv, olika sammanhang, olika människor och hittar hur vi kan lösa de här utmaningarna som finns. Varför ska man gå på den här kommande workshopen? Ja, det är självklart för att få reda på vad som är på gång men också att faktiskt spela in och påverka vad som borde vara på gång framåt. Så välkomna!